Okay. I'm heading the Dingo baby, I'll tell him peacekeeper. Nicked, I'm at low shield. Good job, me. 4 taken on me, Dingo. Front for me, front for me. Nej, bak mig Dingo! Åh, tack för hjälpen! Ta den där lila, ta den där lila! Killen! Jag gjorde det Dingo, tack, tack, tack! Lota fort, folk är det då. Fick han. Då får jag ut vår fisk. Om du ser dem, spotta ut dem då så att säga. Ja, det kommer en som flyger in nu också. Såg du det, Dingo? På taket, på taket. Grymt alltså det är snyggt! Här inne är de. I've got some hits on me. Reloading. Say one, we're all inside. Very awesome. Det ska vara fler med tanke på att han var dagmar bara. Nice kill, compadre. Han kommer här. Uppe på taket, Dingo. Taket, taket. Vars i helvete. Alltså, Dingo, snyggt. Vi fortsätter så här så aggressivt. Det här kommer vara bra match. Inne i grottan tror jag att de är. Jajamän. Here I go. Färre dachboxar, stå med här inne någonstans, Dingo. En kvar här uppe, uppe i höjden. Snyggt! Jag har tappat mig där ordentligt, kan jag säga. Då menar jag ordentligt. Hör du, vi kör aggressivt, vi tvekar inte så sista. Vi kör på. Vi har ingen anledning. Så vi springer bara, vi springer bara. Det här ska vara en aggressiv match. Det ja, folk här. Yes. Jag går på vänster nu. Precis, som där. Charging on my shields. Men nära. Ja, jag hörde. Jag träffade någon med granaten. Kanske tvärs över. Vars är han? En är nere. En till är nere. Grymt, så grymt teamwork, Dingo. Bra jobbat, mannen. Bra jobbat. Ja, jävligt snyggt. Nu är Dingo glad som en fågel. Kan man sova gott. Ja, exakt. You are the Apex Champions. Galen match. Han som följde med nu.
helvete fick du ihop 1772? Helvete! Vad du fick ihop kills. Va? Jag förstår inte, hur fan kunde du hinna få ihop så mycket kills? Eller damage? Ja, alltså, så fort jag hörde folk sprang jag bara dit och började skjuta. Kolla den här bot då. Hur länge var han död? Dingo, kolla tiden. 13.42.